Hallå allesammans, välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Och idag så vann jag fortdraften. Så jag tänkte att jag kunde lika gärna visa vad jag fick för er. Alltså, här lägger upp det på Sven HD. Och jag var fast, första matchen vann jag 4-1. Och andra matchen vann jag 2-1. Och tredje matchen vann jag 6-5. Och fjärde matchen vann jag 7-0. Så, kolla vad vi får nu. Kom igen, EA. Okej, det är okej. Två sådana där packs och de är special. Så att vi börjar med 7,5k-packet. Här kommer vi nog inte få någonting, men ändå. Och sen är de stora packsen. Här får vi ingenting, som jag sa. Kan skicka det där. Vi skickar... Ja, vänta, håll upp. Skickar allt det här till klubben, så. Och sen kör vi de två stora packsen. Snälla. En Copa America, typ. Såhär, man of the match, snälla. Jordi Alba. Okej, okay, Jordi Alba, okej. Okay. Han skickade till trade tiden. Sen fick vi typ ingenting. Så. Sista packet. Kan jag få någonting? Tror inte det. Who do we get, EA? Snälla. Benteke är inte så himla bra. Inte alls bra. Men i alla fall, ja, tack för att titta på videon, så ses vi i nästa video. Hej.